Vi gratulerar till målet. Tack så mycket. Hur var det att göra mål i Allsvenskan? Det var, kändes skönt. Jag har haft lite en tuff period, men det känns som att du börjar släppa nu. Ja, du fick komma in här och starta matchen. Vad säger du om att just också då kunna få leverera med ett mål? Nej, men det är extra skönt. När man, jag har ju varit lite i frysboxen kan man säga, och sen nu kommer jag tillbaka och sen så får man göra mål. Sen är det ganska enkelt mål också som jag ska sätta, men det var skönt. Man ska göra löpningen också. Vad säger du om er första halvlek som helhet? Lite fram och tillbaka. Vi leder matchen med 2-0, vilket är positivt. Men spelmässigt så kan vi bättre. Någonting som du tänker på att ni behöver fixa till då i det spelmässiga? Jag tycker spelutbyggnaden, att vi ska våga spela från Budimir och sen ta oss upp och därifrån istället för att slå så många långa bollar. Gott så. Tack så mycket, Tom. Tack. Elak med oss. Grattis till de 3 poängen. Tack så mycket. Vad säger du avgjorde till er fördel? Ja, det skulle jag säga är... ja, jag tycker som matchen är vi inleder den här matchen väldigt starkt, och att vi tar 2-0 med oss in i halvtid är såklart en trygghet på något sätt, och sen vet vi att vi är starka försvarsmässigt och vi släpper inte till mycket där. Målet som tillkommer är ju Bodda som missar den passningen, men samtidigt så det där får också vara lite ligga på mig. Det är jag som tvingar honom att utmana sig själv hela tiden med spelet med fötterna och så. Men vi reder ut det. Jag tycker inte de skapar så mycket. Vi har några heta chanser där vi inte tar tillvara på dem vid ställning 2-0. Så, ja. Vi såg här att du var snabbt ute hos Budimir Janosevic och pratade med honom efter slutsignalen. Vad var det som sades? Nej, men jag vill inte att han ska ha någon känsla av att nu strula till det och försatta oss i en situation. Utan jag sa det till honom. Det är det här vi jobbar med hela tiden, och det är jag som tvingar dig och liksom utvecklar den här delen i spelet, och då måste man ibland räkna med att det blir misstag. Och jag vill att han ska gå ifrån den här veckan när han liksom räddade poäng för oss mot Malmö och gör en bra match här, att han liksom går med ett starkt självförtroende från den här veckan. Hur det än är så blev det ganska nervöst, va? Ja, onödigt nervöst tycker jag. Jag tycker att vi försätter oss i en lite dum situation så där, att det ska bli den där pressen på oss. Men ja, så... Men det är väl så. 3 matcher på en vecka, 1 förlust, 1 kryss, och sen den här segern är ju jätteviktig för oss såklart. Så då blir det klart att det blir en anspänning där i slut. Ja, just poängmässigt gör det här att ni hänger med och nu kan definiera er som topplag, eller? Ja, men vi sa väl innan matchen att vi vill ju hänga med i toppen. Och tar vi 3 poäng idag så har vi väl en väldigt bra möjlighet att göra det när vi går på uppehåll. Så har vi 1 match till här. Så det är absolut, vi är med där uppe. Vi är bra och vi måste våga tro på det också. Jag tycker att ibland så tappar vi lite tron på det vi ska göra, och då blir det lite så här nervigt. Grattis till de 3 poängen. Tack så mycket.